Hej och välkomna till en ny video. Idag ska ni få följa med i en ny del vi testar. Julia och jag ska få testa på en ny idrott, en aktivitet. Och idag blir det... Parkour. Parkour, det här vill ni inte missa. Det här kommer bli riktigt roligt. Jag är ställd som ett kylskåp. Julia är lite smidigare. Men vi kommer hoppa och ha riktigt kul. Så nu kör vi. Då är vi på plats. Vi är alltså på Extreme Zone i Malmö. Här är ju en riktigt härlig park som man kan leka och ha superkul på. Och här är ju också en parkourbana eller parkourgrejer som man kan, ja, trixa och fixa med. Och Julia, du är superspänd. Jag är superspänd. Och vi letar nu efter vår instruktör som ska hjälpa oss att guida. Nej, men titta! Där har vi ju... Där har vi han ju. Där har vi honom. Emanuel Hansson. Hur känns det? Det känns bra, jag är taggad på att köra parkour här med. Och vi är supertaggade. Vi ska få vara med här nu en liten stund med dig, eller en timme, en och en halv. Och köra parkour. Och du ska lära oss allt du kan. Vi är stela som kylskåp, men du ska få oss att se ut som pantrar. Eller hur? Så vi kör nu här, Emanuel, och lär oss det mesta du kan. Jag är taggad, och Julia är... taggad. Ja. Så let's go! Här har vi alltså Emanuel Hansson. Emanuel Hansson är också en supergod vän till oss. Han är parkourtränare, instruktör och också influencer på sociala medier. Så Emanuel Hansson på alla sociala medier, kan ni gå in redan nu och följa honom? Men inte nu när ni ser den här videon, men efter videon ska ni göra. Emanuel, vad är ditt liksom huvuduppdrag inom parkour? Kan du berätta lite kort? Parkour, jag jobbar som parkourinstruktör och mitt mål och det jag brinner för det är att lära parkour till barn och ungdomar framförallt. Så redan efter jag själv började för 13 år sedan så... ganska så snabbt så började folk haka på när jag var ute och tränade själv. Parkour var inte så stort då. Nej. Så jag började med att skapa en förening. I den föreningen växte vi sen och blev fler och fler som började vara med och träna. Ja. Och nu så finns vi på 4 orter här i Skåne. Och där åker du runt och tränar. Och bland annat här då på Extreme Zone, är du på andra orter. Så gå in på Emanuel Hanssons hemsida så kan man läsa lite mer om det och anmäla sig till hans träningar. Det tycker vi verkligen. Så idag vill vi då lyfta parkour. Och Emanuels brinnande intresse för just detta. Så nu ska han få visa oss lite av skills som vi vill kunna sen glänsa med på badstranden eller någon annanstans. Så nu är vi taggade, Emanuel. Nu kör vi. Okej, Emanuel, nu ska du visa första steget som första du tekniken, oss. Första tekniken som vi ska köra. Vad heter den? Det kallas för speed. Speed. Det är en av mina egna favoriter faktiskt. Ja. Då börjar vi visa hur den ser ut. Ja. Så sa att du vill ha en utmaning. Ja, ja, vi börjar med en utmaning nu. Det ser ut så här, så vi hoppar. Okej, okej. Och allt. Okej, jag tar nu andra benet. Okej, då kör vi. Ja, okej. Okay. Jag... men jag var lite rädd för att jag var en del slöpare. Det man kan göra för att lära sig det är att man drar upp alla foten. När vi kastar upp andra benet. Och sen bara gör jag. Okej, då kör vi. Okej. Aj, nej, det är fel ben. Jag måste upp med... Aj, jag är höger ben. Okej. Okay. Ja, där är den ju. Du var samma sak med fart. Vila också. Wow. Där har man. Det var ändå bra. Nu är det nästa ur. Och då ska du ta upp halv och fjort. Upp och så. Och sen dra igenom benet. Sen ja, kom igen och visa. Eller om man gör så. Då är det tvärtom. Jag tror att jag kommer komma över. Nej, nu får du visa. Du skrattar åt mig ju. Ja, där är den. En gång till. Okej, jag kommer över. Ja, då får ni lite fart. Ja. Ja, ja, det är bra, det är bra. Yeah. Nu ska jag verkligen köra jämt. Aj! Ja, ungefär så, nu kommer Emanuel. Så ska det se ut! Va? Så enkelt. Ser ni det? Ja. Okej, Emanuel. Vad är nästa? Nästa har vi här. Tänk att vi kommer köra hela vägen. Ja, ja, ja.
Den ska jag nu kallas för en armbar. Ja. Vi ska fortfarande över, men vi ska också ta oss igenom. Med händerna? Med händerna. Ja. Tekniken när vi gör det. Känns lite lättare. Igenom med benen först. Så att vi kan landa på benen. Vi vill alltid landa säkert. Det är viktigt när vi testar själva. Det ni kan göra är att vi tar ett steg upp. För att bara testa först. Men sen gå igenom. Och det viktigaste är att vara till armarna. Fram i kroppen. Och kan landa på benen. På andra sidan sen igen. Visa en gång till snabbt. Hur det ser ut när det går snabbt. Då hoppar vi igenom. Så. Så liksom fram med kroppen. Nu kommer jag, nu kör jag då. Yes. Nice. Den stannar vi nu. Den sätter dig. Liksom. Ja, du har till och med ett höjd inte hoppa. Jag behöver inte en steget. Jag behöver inte steget va? Nej. Jag kan hoppa över så ju. Va? King. Det kanske ska bli parkour-tränare nu, här. Det. Nu är det Julias tur. Ooh, oh, vad nice. Va? Du, en gång till. Ska du köra dig i hållet? Okej. Okay. Jag bara flög. Ja, kör då. Nej, det var lite bra. Jag kan med då. Ja, kör då. Och på tryck kameran. Oj! Va? Ja. Det ser ut som du har gjort det tidigare, ja? Nu är det tredje steget som vi ska köra. Malin ska visa. Eftersom vi ska göra en bana av det här så ska vi faktiskt inte upp på din dag utan vi ska tillbaka. Så det vi ska den ha där, så. Är att vi tar på två steg på. Ett steg, hoppa höj. Andra steget vi tar ska vi vända och hoppa tillbaka. Så det vi kommer göra är att lägga ihop de här två rörelserna. Den första ser ut så här. Vi bara tar steg. Upp och för höjd. Mm. Men sen andra steg ser ut så här. Så vi hoppar tillbaka. Då lägger vi ihop dem. Så ser det ut så här. Så vi tar steg. Shit. Vad jäklar. Det var precis som att det var helt stumt ju. Jag ser mig förlåt. Ja, det var lite bättre va? Ja, inte det. Och nu med båda. Nu när vi tar nästa sig. Så ska vi upp, så ska vi ha här framme. Och sen trycker vi ut. Och använder höjden med vänster. Okej, så nu går det. Så här. Precis. Ja. Så vi kan köra tillbaka sen. Okej, okej. Men skulle jag ta två steg nu? Två steg. Så ett får för höjd. Sen andra får komma. Okej. Det blir... Tänk att du har en höger steg. Så du kör ett, två. Då får du det hållet. Okej, då måste jag det hållet. Okej. Okay. Annars kommer det... Annars tappar du det. Ja, ja. Ja. Häng inte. Ja då! Vilken som känns bäst? Oj! Ja, bra där. Sen var det... Sen en... Med två? Jag tar två på, så du tar ett steg. Så jag bara vänder helt. Ja. Okay. Med samma fot. Ja, så tar du vänster. Så vänder du kroppen på halv sida. Så tar du halv och vänder du kroppen på vänster. Oj! Va? Härligt! Nu får du lägga ihop den. Nu kommer fjolarna skicka. Nu kör vi. Alltså det var bara... Precis som att du springer upp och du såg ju hur din, du såg ju hur din pappa gjorde det ju. Och han glänste. Du såg hur jag gjorde. Jag ska börja med två fötter. Alltså ett steg på höjd. Och sen rör sig högst. Då sitter du med andra på. Fötter här. Okej. Wow! Wow! Där är den Julia. Sjukt bra ju. Okej, då har alltså Emanuel visat oss tre steg. Först var det, vad heter nu den första där Emanuel? Speed. Speed, och sen var det den här stången. Armbar där vi tar sig. Ja, och sen var det då den där vi sprang upp på väggen. Då har vi gjort tre steg, men utmaningen nu är att göra det tillbaka va? Ja, eftersom ni var så grymma så tänkte jag att nu när vi ska tillbaka kommer vi testa en ny teknik här på denna här. Ja. Så nu ska vi istället över på denna här. Kan du visa? Och när vi har tagit oss upp, hoppar vi upp med raka armar. Luta oss ner i handen här och trycka oss över med kroppen. Okej.
Jag vill att ni som ser på den här, om ni har gjort den här tekniken av något räcke eller stängsel av någonting på skolgården eller whatever, så kommentera här nedanför. Ja, gör det. Det är kul och med kommentarer. Den tror jag många känner igen utan att man har tänkt på att det är parkour. Så den ska de få testa också nu. Så nu kör vi hela banan kan man säga. Du kan stå på den sidan. Tjena. Jag är redo. Nu kör vi hela banan. Nej. Nu är det Julias tur. Hela banan Julia, visa vad man ska göra. Nu kör vi. Det är ju helt så snabbt jag vill göra. Ni jag inte göra. Vad sa va? Nej, jag nu. Bra Julia. Jag är så trött. Detta är jättebra träning. Ja! Så nu Julia och jag har kört den här banan och vi vill gärna att ni faktiskt lite så här, lite tävling mellan mig och Julia. Lite skoj så här, spåra varandra. Men vem gjorde den här banan bäst? Kan ni inte kommentera det här nu och försöka vara snäll mot mig eller ja, men snäll mot Julia så ser vi vem som gjorde det här bäst. Så, nu ska vi kolla med Emanuel, vad har vi kvar här nu att göra? All right, grymt jobbat! Tack så mycket Emanuel. Jag är varm, jag är svettig och jag vill bara säga så här innan så vi inte glömmer det att parkour är en fantastisk träning, rörlighetsträning. Jag känner att jag får arbeta med hela kroppen, jag är svettig, mina muskler får röra på sig, mitt huvud får röra på sig. Så att Emanuel, det här är en riktigt trevlig sport. Det är verkligen. Det som är det häftiga också det är att även kanske man inte har kört innan, ni ser så mycket ni klarar med er kropp utan att träna. Och det gäller er också. Så det är bara att prova och vill ni träna som sagt så har jag parkourkurser som är länkade i mina profiler på sociala medier. Precis, Emanuel Hansson på sociala medier. Emanuel, är vi klara nu här då eller hur tänker du? Nu är vi klara med parkourdelen men jag har faktiskt en challenge till er båda kvar. Nej, inget jobbigt nu va? Vad är det nu då? På Extreme Zone så har vi faktiskt ett par grymma ninjabanor också som ni ska få testa. Så ni ska faktiskt få köra en liten tävling här. Åh, intressant Julia! Nå bästa man eller kvinna vinna. Så vi ska gå bort till dem och så fortsätter vi köra där. Då gör vi det. Okej, då ska vi tävla. Julia och banan. Och vi switchar och så först i mål vinner. Okej? Första som gjorde den här väggen. Okej, nu kör vi. Okej, klara. Färdiga. Kör. Har vi magistern. Det är lite före här. Och vänder precis. Vad gör du fuskar? Skynda dig! Nej! Du måste ha fuskat! Nej! Ah! Nej! Fuskar jag du? Vann! Fuskar du? Nej! Hej! Bra kämpat! Stort grattis till Julia! Hon var jätteduktig! Ja. Okej, jag är helt slut i kroppen. Det här känns som ett fyspass för mig, Emanuel. Nu har vi bara, Ja, men det är gött. Men så är det. Och nu har vi tränat med dig, Emanuel, nästan 2 timmar. Du har lärt oss parkour, du har presenterat hur det är. Och vi hoppas att ni... Är ni sugna på att testa parkour? Jag rekommenderar starkt det. Hoppa inte från hus eller vad det nu än är, broar. Utan träna och få den rätta utbildningen. Och Emanuel kan lära er. Så gå in på hans sida, Emanuel Hansson. Och där är all information. Och följ honom på sociala medier. Emanuel, är det något speciellt du vill säga nu som...
ja, avslutningsvis. Nej, bara tacka. Jag tycker ni har varit sjukt grymma. Och kul att ni ville vara med och träna hos mig. Det har varit jätteroligt. Och ja, som sagt. Glöm inte kommentera. Vilka grejer tyckte ni var svåra? Vilka såg lätt ut? Hur gick det för mig? Hur gick det för Julia? Vad tyckte ni om Emanuel? Bara skriv. Glöm inte likea. Och glöm inte prenumerera på kanalen och slå på klockan, för nästa lördag kommer det ett nytt avsnitt. Ha det nu bra, på återseende, vi ses. Bam!